Och så inrikes. Gårdagens opinionsundersökning visar att väljarnas stöd för det blå partiet har ökat från 50 till 52 procent. Med oss i studion har vi Lina, expert på procent. Välkommen Lina! Varför har stödet ökat med 2 procent? 4. Stödet har ökat med 4 procent. 52 minus 50 är 2, det är jag säker på. Stödet för det blå partiet har ökat med 2 procentenheter Kolla här! Den här bägaren, den rymmer 100 centiliter. Halva bägaren är full med vatten. Det är 50 centiliter. Nu häller jag på 2 centiliter till. Med hur många procent ökade mängden vatten? 2. Nej! Procent är ju delen genom det hela. 2 genom 50. Det är 400 delar. Mängden vatten har ökat med 4 procent. När vi säger att något har ökat eller minskat så jämför vi normalt med den ursprungliga mängden. Men när du pratar om hur många som röstar på ett parti så jämför du inte med den ursprungliga mängden som röstade på det partiet utan med alla som röstar. Så om vi zoomar ut och jämför med bägaren istället så ser det ut så här. 50 av bägaren var full. Sen fyllde vi på med 2 centiliter till så att 52 av bägaren blev fylld. Då kan vi säga att mängden vatten har ökat med 2 procentenheter. Då blir det tydligt att vi inte jämför med den ursprungliga mängden utan något annat. Bägaren i det här fallet. Aha, stödet för det blå partiet har ökat med 2 procentenheter, det vill säga 2 procent av alla som får rösta. Exakt! För när vi pratar om opinionsundersökningar jämför vi inte med den ursprungliga mängden utan med alla som röstar. Nu får jag höra från kontrollrummet här att stödet för det blå partiet under dagen har sjunkit tillbaka till samma nivå som tidigare. Det blå partiet har alltså sjunkit med 2 procentenheter eller 4 procent. 3,85. Va? Är inte 2 procentenheter 4 procent? 2 av 50 är 4 procent. 2 av 52 är 3,85 procent. Delen är samma, men det hela är olika. Då blir andelen olika. Det som är fördelen med procentenheter. Det hela förändras inte. Då vänder vi oss till vår meteorolog Steve och frågar vad blir det för väder imorgon?